Och vet så pass. Vet du Karl Kalle en pony en pinne? Nej. Karl Kalle är en enhjörning från Narvik. En pony med pinne i pannan. Ja, riktigt. En vanligt ankel då. Du kallar den inte någonting för det finns inte någon enhjörning. Issi, du är så jävla trög i starten. Ja. Där var det länge då. Hello and welcome to Grid Autosport. Here we drive at the track Sepang in Malaysia. We drive with the clan Trønderbataljonen from Norway. They are very nice people to play with. And this is a very nice track, an spectacular one in both scenery and driving. Enjoy. Oh. Ja, men i fan då. Det är också slut. Åh, det var här svingen här, ja. Nej. Kom igen. Helvete. Oh. Ja, jag jobbar med saker. Hör du å kjøre forbi meg, da? Ai, oi! Du kjøper meg, ja! Da er du... Faen, det kan dårlig kjøre! Oh, faen meg! Ikke noe som heter dårlig kjøring, det heter dårlig bil. Åh, det er dårlig kjøring, åh, ikke på stor fart! Fy faen, kjørt vi så vidt vi kjørte inn. Ull! Fy faen, det var bare så vidt, det var sånn mistvåken stor. Oj, oj, oj! Fytte rakkaren vad det händer! Hej! Det är inte så jävla svindling, varför tittar du på någon? Nej, jag är sladdbar, så det syns. Oj! Oj, oj, oj! Seriöst? Kan du... Kan vara det här? Var det en blade eller vad? Nej, jag tror det är roligt bak, det tror jag inte det igenom. Fan, nej, men fy fan, han som trött mig hade ju tur. Nej, vad i helvete håller du på med, Baffe? Nej, sorry! Fan, vad du styrer! Nej, vad du! Du tryckte ju ut mig på gräset, din jäkel! Alltså, jag tror inte bara en lyse som Mia, men var någon kör. Det är första gången jag ser att han gick ju faktiskt körde dirt, men det är grejt. And now comes the scenery I talked about earlier. This is really fun to watch, a nice watch. Thank you. Nej, okej, det var häftigt till dig, så det här, så att du säger. Hej! Vart är det spel där, Sharpe? Vad har du köpt på dig? Vilket spel? Jag har inget spel! Jag sa Sharpe. Jag kunde ha gjort det här där, men det bröt jag inte med. Micke, kör nu! Jag vet inte, det var så bra att köra helt upp här. Den var inte bra, säger dock. Nej. My bad. Jag tror de samtycker med det, Erik. Jag tror det kommer förbi det, men det gjorde inte hela. Det mesta jag kör ner är skiltan, så den var... Oj, där var det... Ja, avskiltning på gång. Ja, avskiltning. Ja, fan vad ganska bra svar då. Vad säkert han sa. Ja, det var det. Nej. Ja. Men han sa du släppte. Oj. Vi har ändå en runde igen, du vet det. Vad fan?
Ja, men du lærmer deg i bort, eller? Ja, du må filme dette. Oi, oi, oi. Ja, du lurte meg. I snik. Oi. Ja, det var bare at jeg hadde hostet deg til bruker. Å, det var Nicky. Ja, det var det. Hva tenkte vi så ta den svingen sist? Du var ute i gresset her. Jeg ligger etter deg, var det. Ja, jeg ser det. Det får du opp, det får du opp pila. Fy faen, jævla uvant å kjøre den her på kveld. Men fin bane, oi. Ja, den er jævla, vi er mye flyt. Ja. Shopping, nå lever du farlig. Husk, ha det Gunnar. Jeg er som en flott, blir ikke kvitt. Hva tar han etter deg? Ja, og så må du vri rundt. Og det har du ikke tid til. Du, det går ikke sangen om hvor raske. Det er ikke på en bra måte. Jeg tviler sterkt på. User joined your channel. Det er litt så vart ut til. Hallo. Ser dere noe kjøring på dere gutter? Hei, Chris. Hei, hei. Det kjøres det hardt der. Chris og Neil? Nei. Å, jævla. Oi. Det er så skjønt en gang med å ønne, og så kjent som cookie et eller annet. Unani, jeg vil se ansiktet når du taper. Nei, men fy faen, nei, fuck you, Otta! Du er ikke. Nei, men du kjære. Revers i noen mål. Nei, men det var ikke. Thank you for watching. Give the video a thumbs up, share the video, and subscribe, and I will see you next time. Goodbye. Jeg har vært sånn her hele uka, og så er det ingen som er så snill å komme til meg med hverken Fernet eller Cognac eller noe, vet du. Ja, men da kan jo jeg glede deg med at jeg har en flaske av whisky stående her. Oi, jeg tror du skulle si du har spesialjus til meg. Ja, det har du.